För här har vi start nummer 2 ifrån fältjägarna. Där kommer Joakim Grälsson, och det vet vi vad han kan göra för någonting. Med start nummer 13 en till honom ifrån FNC Skövde, Albin Elofsson. Och sedan så inväntar vi också då Micke Persson som ska finnas någonstans här i faggorna, hoppas jag verkligen. Där har vi honom också. Och den killen vet vi vad han kan. Och för er som har tänkt att så småningom, det är inte så långt kvar tills det är dags för GGN. Då är de här herrarna på plats, ska jag tänka mig, för att de vet hur den banan ser ut. De har åkt den några gånger. Och sedan så vet vi att de ska köra 2 stycken prov innan de kommer hit och besöker oss igen för att serva. Lycka till, säger vi till de som då rullar iväg. Och vi ska säga då att de åker i SM2-klassen alla utom Micke Persson. Yeah.